Ja, nu är vi på inomhusträning i Björkhallen i Vassunda och kör knäkontrollövningar. Så nu står de efter att ha haft lite uppvärmning med utfallssteg och sådär, så kör vi nu kast till varandra och hopp på ett ben för att öva upp balans och styrka. Det här är jätteviktig övning för att öva upp styrkan i och balansen i knä och bål, så att man undviker skador. Det här kan man inte göra när man borstar tänder, när man väl står på ett ben och hoppa. För det räcker som sagt inte bara med att vi gör detta på träning, utan det är någonting som är bra att göra så ofta som möjligt. Kanske kan man stå mot en vägg och kasta bollen och hoppa på ett ben och så byta.